Välkommen in här till Nöjesstudion i Expressen TV. Och här inne har det blivit dags att sammanfatta nöjesåret 2018. Och det har ju innehållit mycket. Det har varit allt från tårar till genombrott, men även också tragiska dödsfall. Vi har ju många stora kända tv-program som har rullat på. Vi har bland annat Let's Dance som har gjort sin 12:e säsong. Idol har gjort sin 14:e säsong. Melodifestivalen firade ju faktiskt 60 år i år och den vanns ju som ni känner till av Benjamin Ingrosso. Allsång på Skansen körde också på precis som vanligt och Sanna Nilsen avslöjade också att hon fortsätter leda det succéprogrammet även nästa år. Sen har vi också reality-serier som en ny serie som Husseins, den gamla serien Wahlgrens och även Paradise Hotel har ju kört på. Men som jag var inne på så har vi också de lite mer tragiska bitarna där det finns både skådespelare och artister som har lämnat oss under året. Och ja, allt det här det ska vi nu ta och sammanfatta i vår nöjeskrönika här. Och de som guidar er igenom den, det är ju då Expressens nyhetsreporter Elinor Svensson, men också Expressen TVs Anton Nymark. Vi kör igång den här. Utan er så hade ju det här inte gått. Hur känns det? Det känns så fett. Det var jätteroligt och man kommer ju nära varandra. Det har varit ett händelserikt nöjesår 2018. Vi har haft Sanna Nilsen som programledare för Allsång och Let's Dance där Jon Henrik tog hem segern. Men jag tänker att vi börjar med det som snart drar igång igen. Melodifestivalen och den som vann i år, ja det var Benjamin Ingrosso. Benjamin Ingrosso var en av favoriterna när årets Melodifestival skulle få sin upplösning den 10 mars i Globen. Den unga och scenvana stjärnan var entusiastisk över sin finalplats när Expressen pratade med honom före. Det känns skitkul. Jag ser fram emot att få göra mitt nummer igen. Nu har många hört låten, förhoppningsvis. Eller, ja, sådär. Det har hon, det kan du erkänna. Efter en glädjefylld final av Melodifestivalen, den 60:e i ordningen, stod segraren klar. Det var andra gången han tävlade. Förra året kom han till final men slutade femma. 2018 tog Benjamin Ingrosso hem allt. Med liksom personliga låtar och musik som betyder mycket och artisteri som vi brinner för. Och att ha fått den bekräftelsen av svenska folket är helt fantastiskt. Daniel Norberg och Jon Henrik Fjällgren var rivalerna som möttes i Let's Dance-finalen 2018. När det svenska folket hade sagt sitt var det Jon Henrik Fjällgren som stod som vinnare av Let's Dance. Vinnare av Let's Dance 2018 är Jon Henrik och Katja! Grattis, hur känns det? Tack! Det känns helt otroligt att man håller in här. Det trodde jag inte. Tack vare er och oss, såklart. Ja, du är kungen. För tredje året i rad stod Sanna Nilsen som programledare för det populära Allsång på Skansen. Med stark närvaro och energi ledde hon svenskarna att återigen sjunga sig igenom den sköna sommaren. Och många undrade såklart om Allsångens drottning skulle återvända även nästa år. Svaret, det fick tv-publiken i direktsändning. Nu är det ju så att efter den här fantastiska sommaren som vi har haft tillsammans så har det blivit dags för mig att lägga allsångshäftet på hyllan. För att sen plocka fram det igen. Ja, det där var våren och sommarens hetaste nyheter. Men nu över till hösten. Då har vi Idol. Det har varit Idolfinal. Sebastian vann. Det kommer vi återkomma till. Men jag tänker att vi börjar med att kika hur det såg ut i året. Så mycket bättre. Årets Så mycket bättre gjorde Christer Sjögren till bad boy och rapparen Stor till en äkta charmör. Annars var det tårar och tårar och åter tårar som definierade säsongen med starka nummer och historier. Stors version av Linnea Henrikssons låt fick till exempel miljontals lyssningar på Spotify. Stor passade även på att fria till soulsångerskan Senna Bosey mitt under sitt uppträdande. Eller hur var det egentligen med det? Och det här frieriet som vi fick se i tv, vad var tanken med det? Vi gjorde en låt som heter Vägen hem
där vi gjorde en video. Så att jag friade till Zeinabo, det var liksom som en lek med den videon, att nu fick jag det i alla fall. SVT presenterade vem som kommer att tända ljuset på julafton på en presskonferens en tisdag i november. Kattis Ahlström, välkommen. Jag ska försöka att fokusera mycket på någon slags positiv känsla kring att det faktiskt finns väldigt mycket hopp. För jag tror att människor behöver inspireras av någon känsla av att det går att göra skillnad. Om en är sådana små, små, man behöver inte göra jättemycket skillnad. Men att man kan göra lite skillnad i vardagen, det tror jag mycket på. Sedan mitten av 1890-talet är det i Sverige tradition att dikten Nyårsklockan reciteras offentligt vid tolvslaget på Skansen. I år utsåg SVT Mikael Persbrandt som talhållare, och en del menade att det var ett steg bakåt i tiden. Egentligen vad man nu säger, tycker jag, med det här valet är ring in det gamla och ring ut det nya. Helena Bergström och Mia Skäringer kritiserar SVTs val av Mikael Persbrandt som diktläsare på nyårsafton på Skansen. Sverige fick i år en ny fanbärare i genren reality-serier. Med dunder och brak tog sig Husseins in i de svenska hemmen. Följ med in i vardagen hos en av Sveriges mest kända fotbollsspelare, Glenn Hussein. Det var lockbetet som verkar ha fungerat. Det har varit starka tittarsiffror och stort intresse för familjen och deras upptåg. Så här sa Anton och Glenn Hussein innan serien haft sin premiär på Kanal 5. Ja, det är ju jättekul att folk får se hur du, men det kommer inte bli något exceptionellt sådär, utan de får ju se vad vi gör till vardagen. Men sen är det ju vissa saker som sticker ut. Alltså, men det är ju mycket vardags vad man gör på dagarna liksom, och sen kommer det vissa grejer som är jävligt roliga. Det är ju lite grövre, det är ju Göteborg, och sen är det roligt att det är någonting från Göteborg som kommer också. Det är det jag går igång på väldigt mycket, bara fan vad gött att de från Göteborg har en serie liksom. Sen är det ju inte så jävla uppstiltat allting, allting är ju inte konstlat. Det är som man är liksom. Jag menar, dricker du en bira så dricker du en bira. Du säger att man inte dricker vatten liksom. Så här är det liksom. Det här, så här funkar det. Hörde du om den norska helikoptern? Nej. Nu är det ett skämt. Ja, fortsätt. Sen störtade på en kyrkogård utan Oslo. Nej. Hittills har de hittat 350 döda. Min farsas humor kan vara något av det tråkigaste jag någonsin har varit med om. Varför blir dvärgar ofta förkylda när de tar in på hotell? Vi kom in en dam i en sexkopp. Varför gick hönan över vägen? Vet du vad det farligaste alkoholen är i Alperna? Vad är det för buske? Ja, ingen aning. Kan det vara en? Could be. Eller kan det vara två? Prisat som årets program och årets tv-personligheter enligt Kristallengalan. Wahlgrens värld med Bianca Ingrosso och mamma Pernilla Wahlgren fortsätter sin framgångssaga på Kanal 5. Expressens kulturskribent Gunilla Brodej skriver under året att hon inte kan sluta titta på familjen Wahlgren och deras bestyr. Det är tredje säsongen för programmet, och redan nu är det klart att det blir en fjärde säsong med familjen. Wahlgrens värld igen. Men liksom, är det självklart? Ja, med tanke på att jag skrev på för ett år sedan så är det självklart. Jo, men det är självklart. Ja. Men var det självklart att skriva på då? Nej, allt är ju en förhandlingsfråga. Men så länge fansen vill ha oss i rutan så kommer vi att fortsätta och leverera, eller vad man ska säga. Här är tavlor som Åsa har målat. Hon gör även så här... sånt. När man sitter och det snurrar. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Vad heter det? Man sitter ju så här. Och så rullar den ju så att man åker upp och ner, så man måste sitta så här. Kadia Holm, Keita och Sebastian Valdén tog sig båda till finalen av Idol i Globen och gav allt på den stora scenen. Men efter en dramatisk omröstning stod det klart att Sebastian Valdén är vinnare av Idol 2018. Jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka mig eller säga eller någonting liksom. Jag helt i ärlighetens namn, jag behöver ett glas vin tror jag. Valdén konstaterade även att han är den första öppet homosexuella killen som vunnit musiktävlingen. Ni är också otroligt stolt för min community, måste jag också få säga, för alla HBTQ, trans, bisexuella, homosexuella, alla där ute. Ja, stort grattis Sebastian som alltså vann Idol 2018. Men nu tänker jag att vi ska gå över på något mer allvarligt, liv och död. Och de här sista minuterna tillägnar vi både till de som har lämnat oss i år, men också våra nytillkomlingar.
Stjärnor har stoltserat med sin babylycka under året. Marie Sernholt, Martin Björk, Alida Moberg, Sanna Lundell och Mikael Persbrandt, Måns Zelmerlöw, prinsessan Madeleine och Chris O'Neill och Petra Marklund. Under året har stjärnor lämnat jordelivet och legendarer har blivit legender. Barbro Lill-Babs Svensson, Frank Andersson, Aretha Franklin, Avicii, Johannes Brost, Kim Larsen, Stan Lee, Joe Jackson, Mark Salling och Dolores O'Riordan. Ja, det här var alltså nyhetsåret 2018. Nu vill vi på Expressen bara önska er en riktigt god jul och ett gott nytt nyhetsår. Wow, vilket nyhetsår det har varit ändå 2018. Och vi hoppas väl och tror på ett minst lika härligt och häftigt nyhetsår även 2019. Och ja, det var allt härifrån studion för nu. Men från oss alla här på Expressen så önskar vi ju såklart er en riktigt god jul.